Jag heter Linda Hörnfält och jag är VD och grundare av Influencers of Sweden som är en intresseorganisation för social media influencers. Jag är 37 år gammal, från Örvik, flyttade till Stockholm för 11 år sedan och har bloggat sedan 2001 och jobbat med influencers i 10 år. Så att jag har ganska bra erfarenhet av det här men kommer fortfarande inte ihåg att jag måste ha någonstans ha den här när jag ska föreläsa. Som sagt, jag driver Influencers of Sweden här på bakom så ser ni ett gäng av våra medlemmar, långt från alla men eh, åtminstone ett urval. L långt där nere till höger så ser ni Elin som pratade tidigare idag om, eh, här. om <laughs> robotar tidigare idag. <laughs> Bra jobbat! Eh, vi är som sagt en intresseorganisation. Eh, vi fungerar lite grann som facket eh, för influencers. Inte att då blanda ihop med byråer och agenturer och den, den typen av organisation utan vi drivs av medlemsavgifter och och, eh, jobbar för, för att det här ska bli ett erkänt yrke helt enkelt vad är en influencer, jag ska dra det här lite snabbt från början så skulle man väl kunna säga att man går tillbaka till den här snubben eh, Jesus han vad eh... <hållt> <hållt> roligt att svara tycker jag är kul. det är mina vänner som tycker jag är roligt, det är bra eh, Nej men alltså Jesus, han hade ju han var ganska duktig på folk att följa honom och eh, få liksom någon slags uppslutning kring det han gjorde. Fick jättestor bok skriven, sålt några ex. Eh, ändå liksom bra jobbat. Eh, om vi då vevar fram klockan lite grann så har vi ju liksom, kommer det lite grann så här, även innan sociala medier så hade vi ett par damer här då, som var väldigt engagerande både i sina, eh, i sina värderingar och i sitt modespråk. Och där i Breakfast at Tiffany's hade vi också en väldigt tidig eh, varumärkesplacering. Men eh, nu ska vi prata om vad en Social Media Influencer är. Vad är det liksom för skillnad? Ja, det är ju egentligen bara plattformen. Eh, jag skulle vilja säga att en Social Media Influencer är en seriös innehållskreatör. Jag har gjort dem <laughs> eh, Kursiva, de här som är lite extra viktiga. Men en stor och eller lojal följarskara i sociala medier och eller blogg som anses ha inverkan på den här följarskarans beslut. Och det är det som är det viktigaste. Just den här att man faktiskt har någon slags påverkan över de här personerna. Inte bara att de känner till en. Så myt nummer ett. Influencer marketing är en quick fix. Nu kommer vi tillbaka till tröjorna, de är väldigt populära. Eh, någon såg för tio år sedan att Kinsa hade lagt upp en, ett, en, en blogg, ett blogginlägg om en tröja och så de där tröjorna bara flög iväg och sålde jättefort slut. Och det där har liksom hängt kvar att just det här ja, men det är konvertering det är, konvertering, konvertering, det är det som räknas. Men och visst, alltså, det, det, det konverterar rätt bra. Upp till 11 procent högre ROI än vanlig digital marknadsföring, alltså banners etc. Det här är en undersökning från 2016 och den är väl ganska optimistisk tycker jag. Men det betyder ändå att det, det konverterar väldigt bra om man gör det rätt. Men det är inte det som är poängen. Och det är det här jag tycker är så jäkla viktigt, att man kommer ihåg att det är jättebra för konvertering men det som är grejen det är ju det här. Det här är alltså personer som har byggt upp en relation till, sina, till sin målgrupp under en väldigt lång tid. Och De har en uppbyggd trovärdighet, de har den här relationen, de har den här dialogen med sina följare redan. Så att det man ska göra här det är att jobba långsiktigt med sitt varumärke för att få de här två varumärkena att fungera ihop. Man måste ha grundläggande värderingar som är de samma. För att mer än 90 procent av konsumenter litar på rekommendationer från människor mer än vad man litar på varumärken. Och visst, man kan jobba med word of mouth, man kan jobba med delningar och den typen av eh, rekommendationer från andra, med andra människor. Men influencers de finns ju där, de har redan följarskaran. Jobba med dem. Myt nummer två. The more the merrier. Man tror att man måste hitta någon som är svinstor. Eh, hur många känner till den här donnan? Vet ni vem hon är? Bra. Kom igen! Charlotte Pell, alla Vet vem hon är. Bra. Vet ni vem den här är? då? Bra. bra. Här, då? En, en person som vet vem Sabina är. Två. Ja. Vet ni vad som är grejen med det? Det är att det finns något som jag kallar då, native influencer versus celebrity influencer. Och den stora skillnaden på de här är att Charlotte Perrelli hon är inte influencer från början. Hon har ett annat jobb. Hon är sångerska. Eh, medans Kinsa, hon, hon var en native influencer från början. Började skapa innehåll. Och Sen så blev hon jättestor och då har hon ju blivit lite känd i och med Let's Dance. Och, du vet, löpsedlar och sådana saker. Men hon är ändå en, en native influencer från början. Så man kan vara lite både och också. Sabina Desire, hon har ungefär 130 000 prenumeranter på Youtube. Så att det är ju ganska Många som tycker att hon är ganska bra. Men om man inte följer henne så vet man inte vem hon är. För att hon är inte känd för allmänheten. Och det är liksom skillnaden. Det jag vill säga med det här är att det finns väldigt många personer där ute som är bra för din målgrupp fast du vet inte vilka de är. Celebrity influencer. Här tittar vi på antalet följare. Då har vi alltså, högst upp så har vi ofta sådana som är kända av någon annan anledning. Och tjänar pengar på någonting annat. De är skådespelare, de är artister, de är idrottsstjärnor etc. etc. De ligger där högst upp. Och det är oftast de man känner till. Och då är det oftast de man går på. Därför att man är såhär, ja men vi tar Monsell Melöv för vi vet vem han är. Gör inte det. Om han inte är bra för det du ska göra. <laughs> Sen har vi makro-influencers. Det här är alltså personer som jobbar heltid som influencers. Som Kinsa, som Isabella Lövgren, som Mida Warg, som underbara Klara. De, de har det här som jobb och de tjänar pengar på det. Sen har vi mikroinfluencers och det är alltså personer som arbetar deltid, som är och sitt influencerskap. Och sen deltid, man kanske jobbar på att bli en sån här makroinfluencer men man har fortfarande kvar ett vanligt jobb. Eller man jobbar eh, som frilansare med någonting som till exempel har med sin, sitt influencerskap att göra. Man föreläser eller man eh, coachar eller man eh, är PT eller vad man nu kan vara för någonting. Sen finns det ett stort streck här och det betyder att det är ovanför det här som Pengarna finns, det är de som tjänar pengar. De som tjänar vettiga pengar i alla fall. Sen kommer vi ner på nano-influencers. Och det här är personer som kanske inte har så mycket inflytande, gärna vill ha det, men de är väldigt engagerade. De gillar att blogga, de gillar att dela på Instagram, de gillar liksom att vara med fast det är inte jättemånga som bryr sig utan det är kanske mest liksom vänner och familj. Så. Sen har vi sharers och det här är också personer som kanske har ett stängt Instagramkonto, som kanske bara delar på, på Facebook. Men de gillar att dela. De, de, de är liksom engagerade. De är med. Och sen har vi likers, det här är min mamma. Hon gillar, men hon delar ingenting. Utan hon är en stalker. Det tror jag vet vem hon är. Och sen så har vi då The Sweet Spot när det gäller vilka samarbeten man gör. Och de ligger någonstans här runt Macromini. Och, och anledningen till att det här är The Sweet Spot. Det är för att det här, person, det här är personer som har det som sitt jobb. Som värderar det som ett jobb. Som är engagerade och professionella som att det är ett jobb. Sen säger jag inte att de inte är det. De här som är celebrity. Men det är klart att om man har det som sitt heltidsjobb. Så kommer man att ta det på ett helt annat allvar än om man inte har det. Sen har vi också en anledning till att ju större man blir desto mindre engagemang får man hos sin följarskara. Och jag tror att det beror helt enkelt på att man har inte tid att besvara, man har inte tid att ha den här dialogen. Här har jag ett exempel som är en av våra medlemmar, Agnes, Cashew Kitchen. Hon har 45 000 följare. Men hon har ett otroligt mycket större värde, nästan, ja, typ dubbelt så mycket, än Kim Kardashian, på investerade pengar. Så störst är inte bäst. Det beror på vad man ska göra för någonting. Det måste vara relevant. Det här är en väldigt liksom, man kanske inte ska ta det, man ska ta en lite mer nypa, nypa salt. Men det här är en, en uträkning som eh, Influencer Marketing Hub gör ifall man vill kosta lite man vill testa lite grann. Och det här är anledningen till att de här makro- och mikroinfluenserna är bättre. Mikroinfluenser är oftast mer nischade. De är genuina och trovärdiga. De uppfattas så. Och det kanske är just för att man har den här närmare relationen. Och de är mer man kan liksom relatera till dem på ett annat sätt. Jag har svårt att relatera till janildelare som flyger jorden runt och går på fräsiga fester hela tiden. Det är coolt och sådär, men det är inte så att jag känner att jag Lita på henne som min bästa kompis. Som man kan göra med väldigt många av dem som är lite mindre. Eller lite mer vardagliga. Sen har de en närmare relation till sin publik. För att de har tid att föra den här dialogen. Som kanske inte kinsar in med, med alla kommentarer som hon får. My 3. Det är svindyrt. Ja, alltså det beror på vem man går på. Går man på Kim Kardashian så får man betala ganska mycket cash. Det här var en siffra som kom från CBC Marketplace i november förra året. Så att hon har sen, hon får säkert mer betalt nu. säkert Jag läste någonstans att hon har tjänat X antal miljoner på en dag. Men litar man på det hon lägger upp? Hur många litar på vad Kim Kardashian lägger upp? Ska vi köpa vad hon lägger upp? Nej, det är inte, inte någon. <laughs> Men vad är, det man då, vad är det man då betalar för? Eh, det beror såklart på vem man jobbar med och så här, men det här är lite, lite roughly vad man betalar för. Självklart räckvidd. Den här siffran på cirka 30 till 70 öre per kontakt. Det här har ingenting med följare att göra. Följare är helt ointressant. Ni måste få, ta, få tag på de siffrorna som är den faktiska räckvidden. Och den finns att få tag på. Ni måste bara fråga om den. På Youtube så är det visningar. På bloggen så är det, där kan man ju lätt se hur mycket trafik som faktiskt har varit in. Och på Instagram som businesskonto så kan man se hur mycket Sen får man ju ta ett snitt på det i en offert. Men kolla på de siffrorna. Skit i följare, de är helt ointressanta. Sen så måste man ju faktiskt lägga ner lite arbetstid. Det här är ju personer som är experter på sitt område. De vet ju precis vad det är de gör, vad de skriver om. Det är som att anlita en contentbyrå på en person. Så att de måste också få lägga lite tid på det. <laughs> ett, fem, okej <Okay>, fem. Bra. <laughs> Och sen beror det också på vem du jobbar med. Men det finns ju också ett varumärke i det här. Det finns ju en anledning till att Chanel kostar mer än en annan väldigt välarbetad italiensk väska. Liksom. Bra jämförelse? Ja, nej, jag tror. Sen så har du ju också att göra med det här innehållet. Kommer, ingår det får man då dela vidare det i sina egna kanaler eller är det någon, en kostnad som tillkommer. Av, eh, ni måste skriva avtal om det. Och det här är ju vad man, vad man i slutändan får när man jobbar med influencers. Man får content, man får SEO ifall man jobbar med bloggare. SEO är någonting som blir krångligare och krångligare men alltså <laughs> Google älskar bloggare. För att de skapar bra högkvalitativt content varenda dag. Och ifall de då länkar till er sajt då kommer ni också... kommer Google lilla er med. Eh, och sen har du att göra med det här varumärket som den här influencern har byggt upp. Och den trovärdigheten som finns med det, det kommer ju då att vid, vid väl utfört influencersamarbete så kommer det direkt att eh, gå över på ert erat eget varumärke. Myt fyra. Det är okej att betala med produkter. Nej! Det är väldigt, väldigt stort nej. Det här är anledningen också. Så här. Först och främst, om du går och säger till en eh, influencer du, du får en tröja eller du får en resa eller du får en bil eller vad du nu får för någonting. Om du skriver om det här. Ett, Då måste det annonsmärkas. Två. Sen måste också influensen betala inkomstskatt på den här produkten. På värdet, marknadsvärdet av den här produkten. Vilket betyder att personen går med pengar pengar på det här samarbetet. Sen måste det eventuellt också betalas förmånsskatt beroende på vad det är för eh, produkt. Och sen måste ni som varumärke som företag betala arbetsgivaravgifter på den här lönen som ni har betalat ut. Så Skatteverket kommer i längden att inte alls vara nöjd med den här typen av samarbeten. Jag skriver a new heads up. Plus att det är lite pinsamt att betala i tröjor när folk faktiskt gör ett jobb. Myt 5. Annonsmärkning det är väl inte så viktigt. Det här är några av fällningarna som har kommit från Reklamombudsmannen det senaste året. Och de would beg to differ. Det här är, ja, det här är inte ens alla, jag plockade ut ett gäng. 84 i en undersökning som vi gjorde här tidigare i år. Finner det viktigt eller mycket viktigt för förtroendet att reklam annonsmärks korrekt. Och det är ju igen det här förtroendet. Om man inte, om man inte visar att man kan sitt jobb så kommer folk inte att tro på det. och då kommer folk inte att köpa ens grejer. Så. Annons, märk korrekt. Det här, är de, eh, det här är de uttrycken som är godkända av eh, reklamombudsmannen och som eh, rekommenderas av oss på Influencers of Sweden. Annons, reklam, annonssamarbete och reklamsamarbete. Sen har jag även Instagram använder betalt samarbete, vilket också är okej. Ehm, och sen i slut, bara sista... Titta vad snabb jag var. <laughs> här är min sista slide. <laughs> ehm, Jo, det jag vill säga att det här är framtidens digitala entreprenörer och vi måste respektera dem på det sättet. Det här är det jobbet som de gör varje dag. Sen finns det säkert flera som gör mer eller mindre också. Och nu när jag säger influencers så, så refererar jag såklart till professionella influencers som gör det här som ett jobb. Det finns lycksökare på alla kanter av den här branschen just nu. Men bara för att en hantverkare gör ett dåligt jobb med ditt vardagsrum då säger du inte hantverkare. Det går inte att jobba med dem. Så kan man inte heller göra med influencers. Så man måste respektera yrket för det jobbet som de faktiskt gör. Tack för mig. Applåder.